Ja, här har vi så två höjvingar som har livat ett längt liv samma vi har en alfjärs. Alla för en så nu inte en alfjärs stick vi nästan där över vi så väl där på till. Högni Höjtel och Jakob Simonsen. Först av allt hjärtligt lycka till bara. Så tack för det. Tack för det. Jag kan se känslan nu att stanna i höjvisötlen och Lie Fela är förjamästare. Att det är en dröm som vi kan ut. Jag ser att hänt här i höllen idag. Vi har spalt och garagehorron och i 5 dagar höllen och så fick vi höllen. Och nu Fela kommer så långt att man blir förjamästare så det var en dröm som vi har drömt om alla så Arne Fela i livet. Och jag säger men vad är din känsla du ständer där? Jo, man är äckliga rörd och ärren. Och det är ett li som är sammansatt av våra egna falske. Samman vi två av våra bästa donaliga vänner som vi har i Färjön. Och det är nice, det är inte något köpt, den största köpt eller något, det är eget folk. Och jag vill även göra nämnt och öron runt om ett affälla, det är otroligt att samskipa allt väl. Och men i onnes, vi syns ska näga så onne i Helgedal Ålesen att standa vid stepen, det är att han det ströje och det ringer knö. Och det är fantastiskt. Jag kan säga men vi sitter färsk över så tog vi vidla vunnen Steipa mästarhöjte för jag en fjärde synnertøy. Ja, det var 1998. Det var eisen störst, men nu lyckas som det var som till mer skärman här i Höjvikshötlen. Fela och finns ganska mer skärman halt vi i hötlen och nu vinner man, nu är man bästa färjan och hemmavädle. Ja, det är en speciella posture kan man säga. Vi en förjamästarhöjte omframt att påskarrätt vad var det? Ja, det var det som vi minnas hela porsen för det. Och eisen så jag långt ut här att det höllen så fick för 6 år sedan och helt det var ölet man kan få så höllen någon långt för lite. Och det här är så det är som jag syns att attacka till arbetet som görs från änden och vänner och vi har ett Fela som lever så fulla liv. Och det här är ju eisen påskabåskap att komma via man lever fullt ut av påsk. Ja, nu att lägga samman som det är opolitiskt, men jag kan säga att det är ganska nära för tycker nu början affär och utvia en 5-600 Oscar plats att rätt. Ja, han kunde inte låta vara politisk, men det är klart att hvis vi skulle vara bästa lige framtiden så må vi hitta på det här isen. Ja, men tack för det bara och allt det bästa. Gå och show oss med lov för när vi gör det bara. Tack för det bara och goda firing. Så tack.